har vi ägget. Välkomna och god middag till ett nytt program i TV2-serien Käka med tvåan, eller vad vi nu heter för någonting. Förra gången gjorde vi höns och idag ska vi alltså göra ägg, och därmed har god middag-redaktionen för sin del givit svar på den eviga frågan: vem kom först, hönan eller ägget? De här recepten är så enkla så vi kommer inte att upprepa dem efter programmet, men de finns i Röster i radio nummer 10. Har ni någon penna så kan ni göra några annotationer, det är ganska enkelt. Det är som vanligt så att vi har bjudit in en hel rad experter. Äggsperter skulle man kunna säga. Man blir vitsigt av att äta ägg, som ni vet. Men vi har också en gäst av en helt annan äggstraktion. Det är en känd tv-humorist som heter Magnus Härenstam. Han ser alltid ut som om han går och ruvar på någon rolighet som han tänker kläcka ur sig. Nu får vi sluta med att vitsa. Ja, och istället ska vi presentera en rad vackra äggrätter som vi lagt upp i skålarna här. Jag har tränat lite grann här och knäckt ett ägg och lyckats få en hel gula här som jag kommer att sakta lägga över solögat här. Det här är en blandning, förstår du, utav lök, rödbetor, ansjofisk, eller ansjovis som det också kallas, kapris och persilja. Och så rör man om det, jättegott. Ja. Det här består av det här gula, vad heter ägg. Ägg, hårt kokta ägg i skivor, skinka, eller man kan ha kasslikare, och så lite grönsallad sån här på burk, ja, och persilja. En rätt enkel anrättning jämfört med nästa, som nämligen är gröna bönor, haricots kuvert, ägghalvor och svarta oliver. Lite dramatisk sallad. Färg. Här är en enkel anrättning som alla kan göra som har sallad och ägg. Strimlad sallad, äggskivor av hårt kokt ägg och en salladskrydda till paprikapuder ovanpå. Ja. Mycket vackert. Här är tillbaka i fiskdieten igen. Det är sardiner, äggskivor, en liten elegant dillkvist och en citronklyfta. En svart kreation. Som består av en svart skål, i den strimlad sallad, på den musslor som tagit ur en burk och lagts på där, och sen runt om det ett par äggklyftor från hårdkokt ägg, och det här röda i mitten, chilisås, och det gröna persilja. Åh, men jämfört med denna, ett inte. Titta här, i den vita skålen reser sig ett berg av krispig sallad, toppad med rimmat fläsk, en aning vridna. Nej, vad heter det? Urvridna pepparkorn. Det är i alla fall svartpeppar och sånt här. Ja. Och sen äggklyftorna. 1, 2, 3, 4. Jag ger mig nästan. Men nej, för här har vi. Vad är det här? Sill och potäter? Ja, det är nämligen potatis, skuren i bitar, sill, gaffelbitar och annat som ligger lite hoppande lustigt runt omkring, ägggula och persilja. Men du förstår, här slog jag dig nämligen med praktiskt taget en hel måltid. Nämligen en råbiff. Här känner vi igen ingredienserna från den första solögan, nämligen hackad lök, rödbetor, kapris, persilja och i en lökring som du så vackert la den, ägggula på toppen. Oh la la! Nu ska jag börja och servera en jättefin komposition. Jag tar en del av salladen. Vill du servera där borta så ska jag gå till min ringhörna. Ja. Det här är då ett solöga. Här ser ni ägggulorna som vi har ställt genom att krossa skalet lite grann, precis som Columbus gjorde. Hackad ansjovis, hackad lök, hackad rödbetor, hackad persilja. Vill du hålla? Jag tror vi lägger ett sked och en gaffel och serverar till höger från min sida sett. Varsågoda. Nu Magnus. Ja, jag tänkte prata med Gunilla här. Du som har kläm på det här kulturhistoriska aspekterna av äggets historia. Kan du berätta något om det? Finns det någon ordentlig förankring för ägget i folktro och sådär? Enormt mycket finns. Ägget har haft en stor betydelse. Och hos många folk i deras skapelselegender och skapelsemyter så tror man att hela jorden och universum har uppstått ur ett ägg. Jaha, det är lika god förklaring som någon annan. Och det är ursprung till allt liv och livets fortsättning. Så att till exempel när man byggde hus förut så offrade man människor ibland. För man trodde att huset krävde ett levande offer för att kunna hålla sig, alltså inte rasa ihop. Jaha. Men hade man, eller tyckte man inte att människooffer var lämpligt på något sätt, eller djuroffer, så kunde man ta ett ägg istället. Det gick lika bra. Vad gjorde man med det då? Knäckte det mot dörrkarmen? Eller? Ja, eller också kunde man mura in det i väggen eller lägga det i grunden till huset. Ja, för att giva huset liv. Ja. Stiligt. Jag ska fråga om en sak som jag har hört talas om. Nämligen att vid kungamiddagar så står det vid kungens
vad heter det? Kuvert, ja. I kuvertet så står det en äggkopp, ja. Men det finns inget ägg. Nej, och det beror på att man för flera hundra år sedan, så tidigare vet du, så förgiftade man gärna höga personer. Ja, man ville bli av med dem. Ja. Så att, och de var ju ganska rädda ofta för det här. Och då kunde man till exempel vid en middag, om då personen i fråga var rädd att bli förgiftad, han misstänkte att någon hade varit framme vid maten och gjort någonting med den, då så åt han ägg istället. Ja, men därför att det var ingen som kunde komma igenom förpackningen där dock. Nej, just det. Precis. Fortfarande menar du att det står äggkoppar framför kungens kuvert? Ja, när vår nuvarande kung har stor galamiddag så står vid hans kuvert en äggkopp. Och drottning Margareta, när hon var här, fick hon också en äggkopp då? Det skulle jag kunna tänka mig. Ja. Men det serveras alltså inte några ägg vid den måltiden. Så det är bara en symbol? Det är en symbol som lever kvar fortfarande. Den ser egendomlig ut, den här. Nu har vi ingen bild, men den ser så egendomlig ut, äggkoppen. Kan du förklara det? Ja, det gör den, för att den är dubbelsidig. Dels så kan man äta stående ägg i den, men tidigare, förstår du, så åt man faktiskt löskokt ägg på liggande. Jaha. Man hade ägget så här, och då har man en äggkopp som är oval helt enkelt. Ja. Och sen så knäckte man ägget på långsidan, så inte på spetsen här. Och sen åt man inte med sked, utan man åt med brödbitar som man doppade i. Ja, tackar. Och då kan man alltså ha välja vilket man vill, stående eller liggande ägg. Får jag låna det här, så ska jag fråga om en annan sak. Jag har nämligen hört talas om någon slags tradition och folktro att om man tog ett ägg, knäckte det i pannan på någon annan människa, va? Eller uppe på huvudet, så äggen, gulan såväl som vitan, sakta rinner ner framför anletet på den här personen, så skulle den omvandlas och visa bilden utav ens tillkommande. Är det riktigt det? Ja, det har faktiskt förekommit. Vet, man var väldigt intresserad av att få veta hur ens tillkommande såg ut. Särskilt flickor ville gärna veta det. Och då, det där var ett sätt att få veta. Jag ska testa hur framtiden skulle bli. Vet du vad man säger? Man ska fotografera sig och se glad ut. Och då säger man omelett. Det är det jag ska göra nu alltså. Så där, vi ska göra en omelett på 5 stycken ägg. Man ska nog inte göra på mer än 5 stycken ägg, för att det är lite svårt att få den att bli omelett om man tar för många ägg. Det är bättre att göra flera omeletter på färre ägg. Det är alltså 5 stycken ägg, och då ska man ha 5 matskedar vatten. Lika mycket vatten som ägg, så att säga. Det var 5 det där. De är inte små, jag tar lite råg. Så. Salt ska vi ha. Ordentligt med salt. Och tycker jag, peppar. Så där. Och så vispar vi det där lite försiktigt med en gaffel. Det är lustigt, i Sverige säger man omelett från fotografen, men i England säger man cheese. Cheese. Det kan man inte säga i Sverige, för då blir man så allvarlig. Ost. Ost går inte. Cheese. Så där. Allvarlig i början att säga ostomelett. Ostomelett, ja. Så där. Nu har jag massor med smör i en panna som står på medelvärme. Man ska slösa med smör, man ska göra omelett. Det kan man gott göra. Och sen ska man hälla i när smöret tystnar, va? Det har jag gjort nu. Så där. Sen är frågan vad man ska ha i omeletten. Vad har man? Jag har ett förslag. Paprika nämligen. Och varför inte cheese, ost, va? Jo, jag har hackat lite grann här, men jag ska samtidigt få demonstrera hur man går till väga när man kärnar ur en paprika. Där finns 2 stycken modeller. Jag föredrar den här. Nämligen att skära vid roten ungefär här. Får man då loss hela fröhuset här, bara plockar ut det ur paprikan med ett elegant kirurgiskt snitt, skakar ur de små. Sen ska det gå så att få ut den här, bara ploppar ju som en kapsyl så här, förstår du. Så har man den fri från kärnor. Smakfullt elegant. Den andra är naturligtvis att dela på mitten så här och ta bort det på annat sätt. Nu ska jag säga, jag måste peta med gaffeln här, så jag kan inte koncentrera mig på dig. För jag måste koncentrera mig på pannan. Man ska peta lite omeletten så att det rinner igenom här. Ja, just det har jag hört också. Det tar sin tid kanske. Så kan man göra i alla fall. Nu ska vi se. Nu börjar vi börjar med osten, va? Vi börjar med osten. Osten för att den ska smälta och bli fin. Ja. Ja, du får gärna hälla. Ska jag göra det? Jag vågar inte. Det kanske exploderar. Det är otroligt att jag gör, förstås. Ost. Ost i botten där då. Lite där till. Så där. Och på detta. Jag kan göra paprikan, så kan du gå och prata med
Agnete Lampe. Där hade vi nu paprika och ost. Har du något förslag på något annat? Omelett med vinstuvarkalvas och små sparrisknopp. Om man då tänker sig kanske ålskivor, tunna ålskivor och tjockt med klippt gräslök, vad säger som det? Eller ratatouille med zucchini och aubergine. En liten doft basilika, lite tomat och lite pressad vitlök. Låter lite tillgjort tycker jag. Jag undrar om man inte skulle ha vanlig tomatskiva med lite skinka. Kan man ha också. Vad säger du till ostron? Ostron i omelett? Ja. Kajsa Vaj. Man tar vad man har. Till exempel ostron. Vem har ostron alltså? Kajsa Vaj möjligen, hon levde ju på stenåldern. Det kan ju hända. Nej, men ostron, visst är det gott, men utan omelett va? Ja, jag skulle nog sära på dem, det tror jag också. Magnus, du, den här staffan, nu får du flytta på det här. Du får gå över till dina omelett, ägg. Nu ska jag servera omelett till dig. Det är bra, så ja. Åh, hej! Sådär. Nu ska vi ha förhör här i Stora äggförpackningsskolan. Britta, vad är det för skillnad här mellan de olika kartongerna? Det är just vad jag har tänkt att fråga dig. Du förstår, när jag går in och handlar ägg, jag blir alldeles förvirrad när jag ser de här. Jag vill veta vad det är för skillnad. Jag tar en kartong och då tar den som står närmast. Då ska du få veta vad det är du bär med dig hem. Vi börjar här med de små äggen. Juniorerna, de finns förpackade i en liten blå kartong. De väger omkring ett halvt hektostyck. Det är småttingarna. Det är de små äggkopparna då? Ja, de blåa är de små, skulle man kunna säga. De röda däremot är medelstora och de är i den här kartongen. Där finns också alltså en angivelse av hur mycket de väger. Sen går vi till de stora i den gröna kartongen. Gröna, stora. Och slutligen Goliat och hans bröder i den gula kartongen. De här kan väga upp till en 70 gram styck. Jaha, till omeletter och rostor. Ja, exempelvis. Ja. Men hörde du, vad är detta för kartong? Den här skära söta, undrar jag. Ja, det gör jag också. Jag vet inte riktigt, men Marianne Ränk vet som är konsumentupplysare. Det gör du. Ja, det gör jag. De kallas för primörägg. Och det är såna här riktigt minismå ägg, mini-juniorägg. Det är de första äggen som hönan värper. Nej! Små babyägg. Ja, första barnet. Så det här är mormors ägg då, de här gula större då? Ja, det kanske det, jag vet inte. Sen har vi en annan förpackning där. Expressäggen, de är garanterat veckofärska. De är inte äldre än 2-4 dagar. Det kan du kolla här också, de är datummärkta här. Ja. Ja. Sen när de är 4 dagar, då gör man så här i affären. Vad fiffigt. Ja. Har du vanliga ägg? Utmärkt. Mm. Nu ska jag fråga en sak. Det finns någonting som heter lantägg. Landsägg och lantägg, och det låter ju så oerhört löjligt. Alla ägg måste väl vara landsägg. Det vill säga att man har, vad ska vi säga, så här små hönor på balkongen som gör stadsägg eller något. Ja, det har jag aldrig varit med om heller. Nej. Men lantägg, de säljs direkt i butikerna. Alltså utan kontroll. Jaha, det är det enda som skiljer. Mm. De är inte kontrollerade. De kan vara bra eller dåliga, men de är inte kontrollerade. Nej. Men alla de här förpackade äggen, de är kontrollerade. Det kan man vara säker på. Jag har vid något tillfälle ätit nyvärpta ägg och det var nog oerhört gott. Det är jättegott. Vad beror det på att de är så goda? Jo, det beror på att det finns en naturlig sötma som finns kvar i det alldeles nyvärpta äggen. Men den försvinner sen. Därför är de så goda. Vet du, Hatte, att det finns ett franskt talesätt. En dagars ägg är guldägg. Två dagars ägg är silverägg. Och tre dagars ägg är järnägg. Inget ord för fyra dagars ägg. Man äter bara väldigt färska ägg i Frankrike. Ja, det sägs åtminstone. Ja, men det är nog så som i alla bondekulturer på något sätt. Ja. I andra länder än i Sverige äter man ju mycket andra sorts ägg än hönsägg också. Ja, det gör man. Och det mest intressanta det är väl om man kommer till tropiska länder som till exempel Kalahariöknen där bushmännen äter strutsägg. Det är en hel måltid. Det väger så där, ja, det är en hel måltid och det väger väl så där 1,5-2 kilo. Men så lägger strutsen också bara ägg en gång om året, kul på så där 10-12 stycken. Hur tror du de kokar dem? Ja. Kokar väl som vanligt i tjockskal? Ja. Nej, de har ju ingen gryta, dessa bushmän, så de kokar dem i sanden, i sandytan. Hur varm sand är det då? Ja, så det är 80 grader. Oj, ja. Men de sticker ner huvudet också? Ja, det gör de också. Oj. Är det för att känna efter de äggen i kokan? Ja, det gör de. Kämpar det. I skuggan av oss, Och sedan så finns det ju ett annat omtalet ägg. Det är kinesernas 1000-åriga ägg.
som och, de är väl inte 1000 år? Nej, inte helt. De görs förresten på ankägg. Och de lägger ner dem i kärl i en kalkhaltig lera och efter 6-8 dagar då har äggen koagulerat och då äter man dem. Så det är alltså ganska överdrivet med. Det är ungefär som vi under beredskapstiden la ägg i vattenglas. Ja. Ungefär så. Ja. De kunde man heller inte äta. Nej. De här äggen utav andra fåglar, smakar de då så gott som vanliga ägg? Måsägg, ja, vad säger du? Ja, måsägg och trutägg har jag ätit, men det var inget särskilt gott. En tranig smak på dem. Ja, de äter bara fisk naturligtvis. Ja, men vaktlekar är så det i Frankrike, det är ju en verklig delikatess. Ja, det finns ju på burk nu också, ja, i Sverige. Ja. Ivar Werner, du som är medicinprofessor och näringsexpert. Kan du berätta om det här med kolesterol heter det va? Som där finns mycket ägg och som är farligt. Ja, det är ett fettämne som spelar roll för vår åderförkalkning eller åderförfettning som det ju nu är lite bättre heter. Och ägg är ju utomordentligt gott födoämne egentligen, innehåller det mesta högvärdiga äggvita och mycket annat. Men tyvärr håller det lite grann för mycket kolesterol. Man ska inte äta för mycket ägg då? Nej, nu är det väl, skulle jag personligen tro, lite överdrivet den här svartmålningen av äggen. Men för närvarande törsar man sig väl inte på en rekommendation utan mer än ett ägg varannan dag ungefär. Men då är det alltså lite galet tycker jag att folk tävlar i äggätning vid påsk, för att då kan man alltså bli åderförkalkade snabbt. Såna här kvantitativa ättävlingar är ju alltid idiotiska och inbjuder ju bara till dåliga magar. Och när det gäller ägg så kommer ju dessutom in problemet med alla som har gallsjukdomar. Man får gallsten av ägg. Ja, det är mycket lätt att provocera gallstensanfall med ägg. Hur har englarna det som äger? Ja, man kan ju, det beror lite på hur mycket man äter. Och... Men, nu måste jag få det här med ägg. De säger att det är potensdrivande. Just det. Ja, det finns inte ett uns av sanning i det. Men varför? Nej, men då kan det finnas ett meningslöst påskägg. Fullkomligt, va? Alldeles meningslöst. Ja, det finns ju också andra kvaliteter. Ja. Hur förvarar man ägg, Agneta? Ägg förvaras helt enkelt kallt. Skafferi eller kylskåp. Och det är lämpligt att förvara dem i sina förpackningar då de tar smak av andra föda ämnen. Genom skalet allt? Ja. Det kan det. Är det någon skillnad förresten i smak här på vita och bruna ägg? Nej, både ja och nej. Färgen på skalet på ägget, det har mest att göra med vilken ras hönan tillhör. Men smaken, liksom färgen på gulan, den beror ju allt väsentligt på vad hönan har ätit. Mm. Aha, man måste hålla dem under uppsikt. Vita ägg från vit lägghorn och bruna ägg från brun lägghorn. Ja, det är inte säkert det heller. Nu ska jag se vad klokt det är. Ja. Här har jag två ägg. Ja. Ett är kokt, ett är rått. Kan du tala om för mig vilket är kokt och vilket är rått? Utan att slå sönder dem. Utan att slå sönder dem. Oj, jag har lärt mig. Jag kan, jo då. Kan du? Man snurrar på dem, va? Ja. Det där som snurrar väldigt fort. Och det här, det snurrar hur vi än bär mot väldigt långsamt. Ja. Då är detta ett rått ägg därför att gulan och vitan ligger i och skvalpar och tar emot. Va? Och det här, det är stelnat kokt. Ja. Stämmer det? Här stämmer det. Ett kokt ägg, ett hårdkokt ägg. När det gäller skalning av ägg så slarvas det hemskt mycket. En del säger det bara knacka någonstans och så breder man sig tillträde till ägget. Till den här geniala engångsförpackningen. Men så enkelt är det inte. Det finns ju ingen anvisning på utsidan om hur man gör. Det finns ingen rivring, det finns ingenting drag och vik och riva av eller något annat. Utan man får lita sig till de informationer som jag nu kommer att ge. Det finns i allmänhet en spetsig ända och en trubbig ända på ägget. Det enda tillåtna sättet att ta sig in i ägget är genom den trubbiga ändan. Varför det? Jo, där ligger nämligen en liten luftblåsa som gör att äggskalet går lättare sönder där. Sen är det all idé att skala ägget under rinnande vatten. Varför? Jo, när man då sätter igång och skalar och plockar bort skalbitarna här så kommer man också så småningom fram till den lilla ägghinna som finns mellan skalet och själva ägget. Vattnet hjälper nu till att pressa den här hinnan bort ifrån själva ägget och mot skalet. Det vill säga att man kan avlägsna både skal och ägg mycket praktiskt samtidigt och langar både skalet och själva ägghinnan i soporna. Stopp, stopp. Vadå stopp, stopp? Du vet väl att man kan lägga ägghinnan på ett sår? Man hade inga plåster förut utan man la ägghinnan istället.
Så man ska börja samla ägghinnor i förbandslådan. Ja, det kan ni göra. Stillade blod och sådär då? Ja, det kan ni göra. Det var inte dumt. Har du några andra tips utav det där slaget? Ja, om du har ett löskokt ägg. Ja. Så när du har knackat av själva skalet. Ja. Och sen så ska du salta lite på själva gulan när du har ätit lite. Ja. Så varje gång du tar en sked så får du ju salta på nytt. Ja visst, just det. Det kommer du ständigt förbättra det. Ja. Men det kan göra mycket enklare om du häller lite kaffe eller te i. För då blandar sig äggulan som saltet. Så det suger upp saltet i hela äggulan, blir alldeles uppfylld av saltet? Ja visst. Behöver du bara salta en enda gång? Jättebra. Men kaffesmak lär jag få på ägget antar jag. Ja, men det är ju inte så illa. Det dricker du ju ändå till på morgonen. Jo, det är möjligt, det är möjligt. Var har du fått de här idéerna ifrån? Det låter lite... Ja, jag har läst i en kokbok som skrevs på 1800-talet någon gång av en farbror som heter Charles Emil Hagdal. Jo, tackar jag. Hagdal, då. Det finns något som heter förlorade ägg också, som med fördel kan användas till de här goda rätterna. Till exempel till räkor med currysås. Man kan ha det till böckling. Gärna till citron och persilja. Man kan ha förlorade ägg också till gravad lax med spenat. Och varför inte till en skål spenatsoppa. Men frågan är kanske, hur gör man nu de här halvförlorade äggen? Magnus Herrenstam. Det heter pocherade, du måste vara lite verserad, Karl. Man tar först en matsked smör, sen så tar man lika mycket vatten. Pocherat vatten. Portionerat vatten. En matsked och sen så låter man äggen sakta glida ner i pannan. Se, se. Ja, smakfullt elegant. Skalen ska man inte ha med. Sen så tar man nästa ägg. Låter det följa samma väg. Ja, ska vi pröva lyckan? Ja, ytterligare ett tredje ägg. Sen så tar man och saltar och pepprar på det här. Före eller efter? Före eller efter, ja. Men... Lock ska man ha. Det ska man ha. Forslock ska man ha på. Och så får det stå i 3 minuter. De gamla romarna hade bra måltidsrecept. De sa att man ska börja med ägg och sluta med äpple eller frukt i varje fall. Katarina Anderstedt, du kommer från fruktrådet. Vad har du med dig för fruktet, Lars? Det här är tropiska frukter som vi tittar på idag. Vad är det där då? Det här är en mango och det här är faktiskt också mango. Samma frukt, men ni ser det skiljer mycket på storlek och på färg. Var kommer de ifrån? De kommer från Indien och inuti ser frukten ut sådär. Den här, gult, ja, mjukt ska det vara. Vad var det där, sa du? Det är kärnan som ligger mitt inne. Den äter man inte. Vad är det där då? Nästa med rysk kaviar i. Ja, just det. Det är papaya. Den kommer ifrån Centralamerika, Mexiko. Och den äter de i de länder den växer som frukosträtt. Den innehåller papain så den är bra för matsmältningen. Det var inte rysk kaviar nu. Vad är det för något? Jag smakar krasse, det är frön. Det är kärnan. De tar man bort då, Och det här skrynkliga grejerna här då? Ja, men vi tar det att man äter den som nu förrätt eller som dessert. Så vi äter man använder den också. Ja, man kan använda den. Och sen har vi passionsfrukt. Och den ser ut sådär skrynklig i skalet när den är mogen, då är den som godast. Ja, kan man äta? Frisk, kan man äta? Frisk, smak. Ja, det är också passar bra. Ja. Eller som entré. Som entré. Blir man upphetsad av det här? Passionsfrukt. Ja, det behöver jag, vad vi ser. Smakar som ägg. Ja, det ska man det gör det. Oh, vad jättegott det var. Och vanligt friska ägg. Det ska ni bara smaka på någon gång. Ananas ägg. God middag, vi ses nästa torsdag igen. Middag.